deep inside the misty mountains of Hälsingland lies Järvsö, a place known for Lil Babs as well as their excellent bike park. Vi har stött på en riktig kändis här i Järvsö idag. Riktigt kul att du är här, Martin. Ja, det tycker jag också. Jag har försökt åka hit hela året, men jag har bara fyllt på med massa olika resor och grejer. Så att nu känns det så skönt att bara vara här. Ingen press. Och bara, i och för sig, den här intervjun är lite press. Men förutom det så är det bara för att vara här och ha kul och cykla. Och det känns så bra. Vi bjuder på den pressen om vi säger så. Så att det... Ja, det är skönt, skönt. Det ingår när man träffar oss om man säger så. Du, vad kommer du att göra här under lördagen? Ja, lördag imorgon så kommer jag nog faktiskt bara vara här och ha så roligt som möjligt, så som man ska ha i Järvsö, tänker jag. Ja, tänkte bara köra lap efter lap till händerna faller av, och förhoppningsvis kommer det massa folk som vill cykla med mig. Det är väl planen. Det låter ju helt underbart.